Har du sett vad jag hittade i fruktskålen? Vad det är? Jo, men det är ju bananer. De har legat där och gosat till sig. Om jag ska slänga dem? Nej, jag fick en idé. Här slängs ingenting. De går ju att äta. Fast jag tyckte de är goda om man bakar. Så vet du vad? Idag ska vi göra en rulltårta. Ja, för då kan man mosa bananerna och ha istället för sylt där. Vad man behöver. Vi ska börja med 3 ägg som vi ska knäcka här nu. 1, 2. Oj, jävlar, nu fick jag skal där. Så det får man ju inte säga heller. Ja, men nu måste jag hämta en sked. Det här var ju inte vad jag hade tänkt. Men så kan det gå om man har bråttom. Nu ska vi se, fixa upp det här. Där kom en bit. Och där kom de andra två. Så. Och efter det så ska jag ha socker. Strösocker. Då ska jag ha 1 deciliter. Det stora måttet. Och sen 1/2. Det lilla. Och så ska vi köra med en elvisp. Ja, jag ska lyxa till dig idag. Så nu håller vi för röra. Det här behöver man inte vispa så mycket. Sen ska vi ha bakpulver så att den jäs upp lite grann. Och där är 1 tesked. Hörrni, jag kanske inte ska baka idag. Det är bara far runt omkring för mig. 1 tesked. Och jag ska ha smak på smeten. Jag ska ha kakao. Det tycker jag blir bra med banan. Choklad och banan. Mm. Då ska jag ha 2 teskedar. Nej, nu ljuger jag igen. 2 matskedar. Ni ser, det här är matsked och det här är tesked. Alltså, jag måste lära mig det här. 1 och 2. Varför jag har en sil? Jo, det är för att det inte ska bli några klumpar. För det, ibland är det sådana här kakaoklumpar, ser ni? Ja, de försvinner de där. Men då kan jag pressa ut dem så då blir det bara ett fint pulver i bunken. Det blir toppen. Så. Och så vispar jag lite igen. Och sen, idag, ska jag inte ha vetemjöl. Det kan man ha. Receptet, ja men jag skriver upp det, du får det som alltid sen. Jag ska ha nästan en full sån här. Nu får jag ta hjälp här och ösa upp. Inte fullt hela, 0,75. Så nu får vi köra på någon slags känsla här. Men du, det är tomt. Nu ska vi se här. Om jag spiller. Jag är tur att du inte ser allt. Så där, liten kant kvar. Ner i det här. Och sen snabbt vispa då. Nu, den här fina smeten ska ut på en plåt med bakplåtspapper och det ska jag göra nu. Då ska vi se hur det blir när det blir klart. Nu är smeten på bakplåtspappret här och nu ska den här gräddas. Vad jag gör under tiden? Jag vet inte vad. Man gör det här, man slickar bunken. Mm, det är gott.
Nu har jag ju rullat ihop den här kakan. Ja, jag vet. Jag trodde fatet skulle räcka, men rulltårtan var ju längre. Jag tog bara och friserade den lite i kanterna så här det skulle bli jämnare. Nu ska vi smaka. Det här blir en bra kombination. Ja, jag har en bit till. Vet du vad? Vill man lyxa till det kan man kanske ha lite grädde och servera till eller vaniljglass. För det är gott. Du, prova. Du kommer inte ångra det.